väl många som har haft den bilen. Mm. Spelet har absolut inte varit överens med mig, så jag har... Ja, tappade väl lusten att spela ett tag här. Det bara kraschade och allt var... Nej. Ja, det är 3.18 där. Ja, 3.17 och 3.18 tror jag det var. Då var det riktigt. Ja, 17 den funkade ju smärtfritt. Det var någon bugg här och där bara, men annars tyckte jag den funkar bra faktiskt. Det var väl när de kom till 17.4 och började på bugga för att target lockade ner dem för. Och där har vi en röd inkommande. Ja, ser den. Bra. Kommer en massa missiler då? Ja, jag är med, jag är med. Men det är jävla hög med missiler. Ja. Åh, det måste vara en sån här jävla Fury. Jag hatar Furies. Helvete, vad snabb han var. Ja. Måste vara... Ja. Jesus. Ja, det är ju tjej smart, Furies. Ja, det är... Men missiler på en Fury, den är ju värdelös så fort de är klara. Mm. Oh. Ja, men han har väl hunnit dra ner oss om vi hade suttit lite mindre. Jesus Christ, det... Jag är på väg. Det... Ja, det bara lyser överallt av missiler. Fokusera på det som är i luften. Där. Kom igen. Kom igen. Kom igen! Här då? Förresten, vilken knapp är det man trycker på för att missilen ska typ söka efter ett skepp? T. Det gör automatiskt när du lägger in mitt tilläge. Ja, för så... Det låter som det går hetsigt till där. Du, jag tror du menar. Det, en vanlig dag. Det är full fart där kanske. Jag är bakom dig. Vad är det för skepp ni har att slåss med? Jag tycker det låter som ni måste ha väldigt stora skepp ni slåss med. Fan, jag är nästan sugen på att hämta en 890 och joina er. Vi har slåss med en ambulans. Mm. Jag är på väg in nu, gubbar. Ja. Varför kan inte du? Så jävla snopphuvud, kan du fucking bara funka? Jag gick vänster så vi kommer möta på varandra så att det bara skjuter. Mm. Det kommer en med ryggsäck och FS9. Ta ut honom om du kan. En gul ryggsäck, ja okej. Skjut honom! Ut med skiten! Då är bara för att... Skjut ut han då! Bra! Kör mig inte bort nu, bara pojke. Men han är bara knockad. Var ni på 460? 260, ja. Ja, men vad fan! Alltså, höger klicka på spelaren och klicka på join. Ja, men det vill inte komma upp joina. Nej, men det är enda sättet. Jag tryckte för mycket gånger så det vill inte komma upp det skithålet. Jag bara fördampar detta. Grovt. Andas lite. Varför kan jag inte hoppa till på Harald för helt plötsligt då? Jag hade bara skit. Vad är det jävla skit? Gillar mig sköt. Fuck, ja. Kom in. Ja. Ja, och kanske förberedas lite bättre. Oh. Ja, alltså, jag tar luftrum. Mitt skepp funkar rätt så bra till det.